klockorna ringt in Helsingborg. Det är nu helg och välkomna till Karlskoga kyrka och vår konsert. Idag har vi ett särdeles fint besök, nämligen från Själland, från Nästved och Holsted Kirkeskog är här idag för att sjunga för oss. Vi kommer också få sjunga två psalmer under konserten. Och som ni ser av programmet så får ni läsa lite danska idag. Men jag ska ge er lite vägledning. Där det står fällesang, det är alltså gemensam psalmsång. Och jag tror att ni kan räkna ut vad Fader vår är för någonting. Så svårt är ju ändå inte danska när allt kommer till kritan. Nu ska vi få höra ett underbart vackert program under ledning av dirigent Birgit Olsen. Har fået lov til at lære at kende i løbet af alle årene. Så noget af det, vi synger, det tror jeg, I kender rigtig godt, for det er noget, vi har hugget herop fra jer. De første salmer, vi fortsætter med, det er stadigvæk passionsfaste salmer.
Självklart ska vi applådera, men vi gör det i slutet av konserten och då tar vi en rungande applåd då. Det är bra att ni visar uppskattning redan nu. Nu däremot så kan vi sjunga en sång tillsammans. 135. Vi går upp, se vi går upp mot Jerusalem. Thank you.
Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund skall alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är heligt. Och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar dem som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras troner och han upphöjer de ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor och rika skickar han tomhänta bort. Han tar sig an sin tjänare Israel och håller sitt löfte till våra fäder att förbarma sig över Abraham och hans barn till evig tid. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
psalmen 481 tillsammans, så ska jag bara pålysa några saker. Det här är ju en fri konsert, men vi har beslutat oss att ta upp en insamling till i slutet av konserten. Så när ni går ut så finns det möjlighet att skänka en slant. Och vi har bestämt att insamlingen går till minnesfonden. Det vill säga den fond i Karlskoga församling från vilken vi delar ut pengar till behövande. Så vill ni så skänker ni ett bidrag till minnesfonden vid konsertens slut. Nu skulle jag säga någonting mer, men det har jag ju glömt. Nu blev det alldeles tomt i huvudet. Birgit, kan du hjälpa mig? Nej, det kan du inte. Det var tråkigt att höra. Det var någonting väldigt viktigt jag skulle säga. Jo, där kom det. För er som vill höra kören mer, förutom idag, så kommer de också att sjunga imorgon på gudstjänsten klockan 11. Och ni är varmt välkomna då. Nu sjunger vi psalm 481. Bye.
Tillsammans ska vi nu be den bön som Jesus själv har lärt oss. Och vi ber på det språk som ligger oss närmast hjärtat. Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så också i jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi och förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vores helt fantastiske forårssange, den er ikke i salmebogen,
Den är skriven av digterpresten Kai Munk, som ju blev henrettad under andra världskriget för att han hade uttalat sig ofördelaktigt om tyskarna. Och den passar helt perfekt lige till idag, för den handlar nämligen om den första dag i mars. Det var sådan set igår, så det kan inte vara mycket tättare på. Den handlar också om att bli plantet om, för Kai Munk kan komma nämligen liksom jag ned från det sydliga Danmark ned på Lolland och blev präst över i Västjylland. Det tror jag var hårt, och han savnade Lollands fede muljord. Så kan det måske också vara, hvis man kommer från det sydliga Sjælland och blir plantet om till Karlskogas stora skove. Det känner jag några stycken här i kirken som är blevet. En smuk forsang om att bli plantet om och alligevel klare och överleva. Den första dag i mars, varje land var den stora jord.
kendt dansk sang, som står i vores højskolesangbog, og den handler om den danske sang. Og den danske sang er en ung blond pige, dem er der nogle stykker af her, så den handler lidt om sang og om os selv. Jeg håber, at måske I kender den. Gärna tacka er för att ni har kommit hit och ni har gjort en strålande konsert allesammans. Fantastiskt! Tack så mycket! Och vi vill rikta ett tack med en liten gåva först till dig Birgit. Och jag ska börja det här tacket med att berätta om en grävmaskin. För när vi byggde Österledskyrkan 1981 så hittade man ett helt lass med rörlera. Och det körde man upp till en krukmakare. Och hon har gjort massor av vackra ting av denna lera som ligger under Österledskyrkan. Och två av de här tingen ska du få som ett tack för den här konserten och för att ni har kommit hit. Av er i kören så har jag också en gåva. Den är inte personlig för jag har inte hunnit lära känna er var och en av er. Men för att ni ska kunna bevara sången i ert hjärta så ska ni få en liten hjälp på vägen. Och till er kan jag då berätta att de ska få varsin stämgaffel. Varsågod.
Så er der en, vi har glemt. En, som fik kastet en hel masse noder i hovedet i sidste øjeblik. Og jeg har faktisk en ting til dig, som jeg har glemt i bussen. Vil I godt hjælpe os med at give en hånd til Malena? Tusind tak. Nu bryter vi upp och ni är varmt välkomna här imorgon igen om ni vill lyssna mer på kören och fira gudstjänst.